Hej på er allesammans! I den här videon tänkte jag göra en haul. För jag var nämligen i Stockholm igår och shoppade lite grejer som jag nu tänkte visa upp för er. Och jag är ju i Stockholm ganska sällan, så att därför brukar jag passa på att shoppa lite extra när jag är där. Men jag säger som jag alltid säger att om ni är känslig eller inte gillar att kolla hur en annan spenderar sina pengar, så är det här inte rätt video för er. Men annars får ni jättegärna stanna kvar och kolla, för nu kör vi! Alltså jag önskar så mycket att Sara kunde ta sig till Gävle, men det verkar inte hända. Så när jag shoppar på Sara så hittar jag alltid någonting. Och den här gången hittade jag ganska mycket grejer. Här ska vi se vad jag hittade. Alltså allt är svart utom ett plagg, det är lite typiskt mig, men vad fan. Jag kommer visa hur allting sitter på också, för att jag vet att ni uppskattar det. Vi kan väl börja med det enda inte svarta plagget då. Och det är den här tröjan. Och den har lite så här volanger. Det har ni säkert sett förut, för det finns typ överallt just nu. Det är volanger på mer plagg som jag köpte på Sara också. Men jag tycker det är gulligt. Och så älskar jag den här färgen. Så den här tröjan, jag kommer inte säga priset på var och en av sakerna från Sara, för att jag orkar inte sitta och leta alltså vad som är vad på kvittot. Så jag ger er totalsumman bara. Men den, sen köpte jag en liten, ja men partytopp skulle jag säga. Den är kroppad och sen så har den en sån här inbyggd choker. Och sen det jag gillar mest är att den har utsvängda armar, det tycker jag är skitsnyggt. Det har jag på den här som jag har idag också. Och en till detalj som gör att det blir skitsnyggt på är att det är en resår typ här längst nere. Så att där tröjan slutar vid midjan så liksom sugs det in lite så att man ser lite smalt. Sen köpte jag en jättesöt blus. Den är typ lite så här halvt genomskinlig och sen är den, om man nu ser, den har typ prickar. Och sen så är den väldigt hög i halsen och så är den, ja men den har lite volanger i kragen liksom. Och sen hittade jag en assnygg kjol. Så här ser den ut. En skinnkjol med snörning. Den här var dock jättekort. Den är fortfarande jättekort fast jag fick upp typ tre storlekar. Så att jag kommer behöva ett skärp i den här typ, men den här kommer vara riktigt snygg. En till liten spets genomskinlig blus-ish. Det här var en t-shirt, men ja. Också lite så här halvt see-through. Och sen har den massa spets som ni ser. En till volang tröja som sagt. Den här är helt svart och sen har den volanger på ärmarna och sen så går den lite ut så här på slutet. Och sen det sista jag har från Sara är en playsuit. En helt svart med öppning här vid axlarna. Och sen har den typ en liten resår i midjan. Och så här är det ju shorts då. Väldigt basic men snygg. Det var alltså allt jag hittade från Sara och summan av kardemumman blev 1533 kranas. Det var det. Sen gick jag loss lite på NK. Men vi har ju inget liknande NK alls här där jag bor. Det största vi har är liksom så här Galleria 9. Så jag tänker inte ursäkta mig. Jag passar på när jag har chansen. Vad ska vi börja med då? Jag köpte, nej just det, innan vi kör NK, jag hade pulat ner den här i NK-påsen. Det första jag var inne på faktiskt innan Sara var Åhléns. Där hittade jag aldrig kläder, men jag gjorde det igår av någon anledning. Nämligen ett par bootcut jeans. Och ni ser, de är ju väldigt plain, så att jag tänker nog klippa hål i dem. De kostar bara 500 spänn, så att jag tänkte att jag köper dem och sen kan jag klippa i dem så att de blir som jag vill ha dem. Men de satt faktiskt skitsnyggt på, så att jag är asnöjd med de här. Nu till NK:s bravader. Först och främst köpte jag ett par skor. Eller jag köpte två skor, men det här är de första. Och ni kommer bara, ew!
Och så sa Isabelle också, hon jag var med första gången jag satt på mig dem. Men sen, ju längre jag hade dem på mig, hon bara, de började fan bli snygga. Och jag var lite likadan, jag var inte alls säker i början. Men sen tyckte jag att de växte i våra ögon. De är i alla fall från Sandro Paris. Vilket är ett av mina favoritmärken. Har blivit det nu. De har superfina klänningar och kläder och skor generellt. Och det är ett par sneakers som ser ut så här. Ni bara, eww! Och jag bara, okej! Nej, men jag förstår att många av er kommer tycka att de är lite annorlunda. Och kanske inte tycker de är så fina. Men vet ni vad? Det gör ingenting. För jag tycker de är skitballa och jag kommer definitivt att använda dem. Det är ju officiellt mina första blåa skor i alla fall. Och jag ser verkligen fram emot att använda dem här i vår. De har så här kardborre som är inne nu eller något. Like back in the old days. Typ i trean när man hade såna här kardborre skor. Men jag tycker de är asnice. Och sen är de ju i mocka. Så jag lär väl kanske imprimera dem. Imprimera dem. Jag lät hand om dem lite extra kanske. Men det får det vara värt. Och de här gick på 2095 spänn. Vi kan väl ta de andra skorna på en gång. Också från NK. Men dessa hittade jag i Filippa K-sektionen. Jag har nämligen velat haft ett par helt svarta sneakers. För att jag tänker när jag har typ så här, ja men en helt svart outfit och så bara, jag vill ha sneakers. Och så har jag bara vita, då känner jag att det blir lite för hårt. När jag är helt svart och så sätter jag på mig ett par helt vita skor, förstår ni? Så att jag ville typ ha ett par svarta, utifall jag känner för att vara helt svart någon dag. Vilket är typ varje dag. Så då hittade jag de här. Och jag var lite osäker till en början. På de här skorna också. För att jag kände bara, är det här min stil? De ser lite hårda ut. Men jag tror de kommer bli skitsnygga faktiskt. Det är fan bara ett par helt svarta sneakers, det är klart det funkar. Och de var otroligt sköna också, det var de andra skorna jag visade också. Och min mamma har de här i vitt och hon tycker också att de är jätte nice. Så att, ett par helt svarta sneaks. Och de gick på 1599 kronor. Det var första gången jag gick in i den här butiken, men det var definitivt inte sista för att shit vad snygga kläder de hade. Jag har aldrig hört talas om märket. Det heter Myla Stockholm. Men alltså jag hittade typ världens sötaste plagg där. Först en svart blus och alltså den här är så fin. Den är också lite så här volangig i kragen, hög i halsen liksom. Och sen är den typ räfflad här i mitten. Räfflad, det heter inte så eller hur, men den är liksom linjerad här. Ja, ni fattar. Ni ser ju hur den ser ut på. Den är skitsöt i alla fall. Och den passade faktiskt jättebra med den här kjolen. Och alltså det här är typ världens sötaste kjol. Kolla! Alltså förstå vilken sommardröm. Den här kommer jag typ ha varje dag i sommar. Den här och typ sneakers och bara... Nej, alltså jag tycker den här var... Super, super söt. Och som sagt så passade de väldigt bra tillsammans. Ja. Blusen kostade 2250 kronor. Och kjolen kostade 1450. Yes. Och sen den sista butiken som vi spontant passerade lite på väg till stationen. Var Stella McCartney. Och jag hade ju inte planerat det här men det hände bara. Det jag kom hem med, oj, var en exakt likadan väska som jag har, fast i svart. Yay! Nej, men faktiskt, jag använder min den här gråa hur mycket som helst. Alltså den är perfekt storlek att ha typ i skolan och på stan och överallt. Alltså när man bara behöver typ plånbok och... Solbriller och telefon typ. Solbriller, det är vinter, men ja, ni fattar. Den är skitsnygg, jag älskar den och jag vet att jag kommer älska den här lika mycket som en gråa. Så därför slog jag till och jag köpte exakt samma storlek och modell och allt. Alltihopa. Så det blir ett bra tillskott i
vårgarderoben. Som allt annat jag köpt med nå. Och den gick på 5700. Och det var allt. Jag hoppas ni tittade om den här videon. Och så hoppas jag att ni kanske tyckte om något jag köpte. Ni får ha det så jättebra, så hörs vi i nästa video. Hejdå!